Hej allesammans och välkommen till en ny kalenderöppning. Idag ska vi öppna årets adventskalender ifrån LH Cosmetics. Det här var ett så himla givet öppnande för mig. För er som inte vet det så är LH Cosmetics en av mina absoluta favoritmärken, alltså någonsin, i alla kategorier. Och jag älskar LH så himla mycket. Och för er som inte visste det så har jag tillsammans med LH Cosmetics i år släppt nu i somras en sminkkollektion tillsammans med en ögonskuggspalett, jag har den på ögonen idag, ett läppstift och ett blush. Den kollektionen finns fortfarande att köpa. Och alltså jag är så stolt över den. Och jag hoppas verkligen att ni skulle gilla den kollektionen. Jag vet att ni är många, många tusen som har älskat den hittills. Men det har ingenting med den här videon att göra. Det här var en sån kalender som ni har skrikit efter, som jag har skrikit efter, och den här har vunnit vissa år bästa sminkkalender, bästa kalender generellt. Det här har brukat vara en så himla bra kalender. I år så kommer den i den här super super fina necessären. Jag har fått den här utav LH Cosmetics, men det här är inte ett betalt reklamsamarbete tillsammans med LH Cosmetics, utan det här var bara en så given kalender för mig att öppna. Och förutom att den är så här lite hård och perfekt, ni vet, att resa med, så ligger då alla produkter här i. Här så kommer vi, får vi en liten lapp. We are thrilled to finally have this year's holiday calendar in your hands. Och alltså jag har fått den här utifrån LH Cosmetics. Och jag vill också säga att jag kommer också att tävla ut en utav de här i den här videon. Med andra ord, alla regler för att kunna vinna din egen sån här kalender står nere i min beskrivning. Ni kan alltså vinna hela innehållet i LH Cosmetics adventskalender i ditt eget kalenderformat hem till dörren. Alla tävlingar från adventskalendern kommer ta slut samtidigt i slutet av november. Och kommer att skickas så att ni har dem innan 1 december. Så det här är alltså årets adventskalender. Så missa inte att tävla om dem här nedanför. Ni har skrikit om det, jag har skrikit om det. I år så är konceptet lite annorlunda för LH. Vi har alltså 4 stycken såna här. Det här är nummer 2. Det här är nummer 1, 3 och 4. De har alltså gått över till det här konceptet med 4 stycken pungar för 4 stycken advent istället för en låda om dagen. Det här är lite mix and match. För mig är det här fortfarande en adventskalender. Jag gillar konceptet. Det är flera stycken som kör det här typet av konceptet. Personligen så älskar jag när det är liksom 1 till 24. Förstår ni? Alltså jag gör verkligen det. Jag tycker att det är så himla... Ja, det är bara... Jag gillar det. Det är så jag vill ha det. Men det är... godkänt med ett koncept tycker jag, där man har 1 till 4. Men vi får se helt enkelt om innehållet är bra. Jag vet inte exakt priset för den här eller värdet, men jag gissar att det är lite liknande förra året. Men jag skriver det nere i min beskrivning. Och nu tycker jag att vi börjar med lucka nummer 1. Oh, jag är så taggad. Den här har varit så vansinnigt bra tidigare år, så jag har ju såklart jättehöga förväntningar. Någonting som jag kan säga, och jag tänker att jag vill inte läsa det så noga, för då vill jag inte veta vad som var i. Men när LH skrev att de skickar den här till mig så jag kan förbereda den här i god tid innan kalendervideon får gå ut och så vidare, så sa de det att det är lite variationer på några typ färger i den här. Vilket betyder alltså att det inte är 100% säkert att du får exakt de färgerna jag får, utan på några av produkterna så har de en 2 variationer. Förstår du? Att säga att det är fantastic då, jag har ingen aning om det här i. Då kan man få 1 av 2 färger. Så om ni är jättenoggrann med exakt vilken färg ni får av saker, så får ni kolla det med LH. Jag, om jag ska vara helt ärlig, så orkar inte jag mamma varken LH eller er. You guys got this. Men som sagt, jag har stora förhoppningar om att de hjälper er om ni skriver. Nu hörni, börjar vi. Åh, det är så många produkter här i. Jag vill gissa att det är i alla fall en palett här i. Eller? Ögonfransar. Palett och ögonfransar. Det är en jävla massa produkter. Okej, jag kommer dra en produkt i taget. Okej, förlåt, jag kan inte låta bli. Först och främst så har vi... den här kommer ni tycka om. Det här är Shaping Light i Rose Glow. Och det här är, jag tänkte säga Rose Gold, men den är typ Rose Gold. Det här är alltså deras lysterprodukt som man kan ha som highlighter över hela, eller över hela ansiktet. Men det är i deras lite rosigare färg. Personligen så tycker jag typ att det är... deras bästa färg är den här, tror jag. Den är så otroligt fin. Alltså du får en så sjukt fin lyster på kinderna. Kul, full storlek. Full storlek. LH kan det här med full storlekar. Det här är en ganska dyr kalender. Och när det är en så här dyr kalender, då förväntar jag inte mig något mer än en full storlek.
Oh, jag hade rätt på fransar. I fransen, eller fransen som jag har fått då, jag tror att det här, om inte jag missminner mig, det är ett litet tag sedan jag läste det de skrev, och så vill jag ju som sagt inte spoila för mig själv. Det här är, tror jag att man kan få olika. Men det här är deras Lash E Hero. Det är de här lite mer doe-eyeiga, jättefina. Jag gillar verkligen LH:s fransar. De är jättefina, de är jättebra. De är lätta att applicera. De är inte mina perfekta stiler. Jag gillar den här typen utav mer lite mer wispy grej. Men jag tänker att de kanske kommer med det med tiden. Men de här är superfina, flärade. Och man kan också, om man vill, klippa av dem och sätta på dem i sektioner. Vilket jag like. Jag tar den här stora, jag kan inte låta bli. Oh! Okej, okay. Vi har fått deras creative palett. Alltså jag älskar att få paletter i kalendern, är inte det bästa. Det här är deras creator palett. Och för er som inte har sett den här, den här tog de fram tillsammans med hela LO Cosmetics community. Folk fick rösta om färger och dona och hålla på. Och den här är jättefin, jag äger ju som sagt, jag äger allt från LO. Jag tror inte, om det inte är några nya produkter här i, vilket jag hoppas att det är några nya i någon färg, nyans, lalala, så har jag allting. Men det här är deras creator palett och den är, alltså den är så fin. Här har du ju perfekt för hösten här och vintern. Det här lite rostiga, lite grönt. De här skimriga är fantastiska. Och Ester som är, åh, är så jävla fin alltså. Men ingenting slår ju min egen palett med. Alltså jag kan inte förstå att när vi satt och öppnade adventskalendern förra året, så var allt jag kunde tänka på var, för då hade min palett, alltså jag ska inte tjata om det, men min kollektion hade liksom, den var färdig för länge sedan, för ett år sedan. Vi släppte den i juli, jag tror att den var helt färdig kanske i, jag vet inte, nu gissar jag för jag kommer inte ihåg datumet, säg oktober, november året innan, och då menar jag helt färdig. Vi bara väntade på alla produktionstider och sånt och hit och dit. Och jag kommer ihåg det så väl när jag satt upp i, jag hade rummet uppe förra året och bara nästa år, när jag spelar in den här, då kommer jag ha min egen kollektion på mig. Och det har jag! Okej, okay, I'm so excited. Jättekul med creator-paletten. Vad har vi här då? Vi har penslar. Vi har två stycken penslar. Vi har den snedskurna som är en jättefavorit från LO Cosmetics. Men vi har också 303. Jag har också, alltså 303 är deras lilla, lilla, lilla blending brush. De har också 304 som är en lite större blending brush. De här två är båda en staple. De här är svinbra. Riktigt nice att de har slängt i penslarna, tycker jag, utan kartonger. För att det är verkligen någonting som man, alltså, slänger bort direkt. Och typ sån här kartong är det kanske många som sparar, men inte penselgrejerna. Det är två grejer kvar här i, så vi har 1, 2, 3, 4, 5. Det kommer vara 7 saker i den här. Jag lägger bort första pungen. Ja, ah, vi har fått franslimmet såklart till fransarna. Jättetrevligt franslim också, ni vet att Duos gröna är mitt absoluta favorit. Men jag har faktiskt använt det här typ hela året, jag tycker att det är ett riktigt, riktigt bra franslim. Även om jag tycker att det är svårt att säga om det är en favorit eller inte, för att Duo håller i mitt hjärta liksom. Och utöver det så har vi fått deras crayon i sepia. Och det här är en brun, vad ska man säga, kajal. Använder man det svenska ordet? Jag använder alltid crayon numera för att LH har myntat det. Men det här är i alla fall en krämig, brun, jättefin. Går att använda både som läpppenna men också på ögonen. Vattenfast, super, superfin. Okej, okay. Första lilla pungeluringen. Ah, jättebra kombination. Ögonskugga, penslar, lite till ansiktet, fransar. Okej, okay, I love that. Jag puttar iväg lilla pungen. Nu ska vi se här. Jag puttar iväg lilla pungen. Det är inget man hör varje dag, hörni. Eller? Jag vet inte hur ditt liv är. Låt oss prata om lucka nummer 2 i LO Cosmetics. Jävlar vad de här pungarna var fina. De här går ju verkligen att använda igen, tycker jag. Jättefina, de har också en bow, alltså så här intryckt LO Cosmetics. Men de är jättefina, okej. Okay. Oh, yes. En av mina favorit LO-produkter faktiskt, Eyes Wide Open. Det är en fransböjare och den är riktigt, riktigt bra, tycker jag. Min absoluta favorit fransböjare är Shiseido. Och jag älskar Shiseidos, men den har ju varit svår att få tag i omgångar och så. Och LO Cosmetics har verkligen räddat mig där. Jag tycker att den här är riktigt bra. Jag vet också att, jajamän! Jag vet också att det här är jättefavorit bland deras kunder liksom, eller er som konsumenter. Så jag tycker om den, jättekul, okej. Okay. Vi har en Infinity Ink. Det här behöver jag faktiskt en ny, så den här behåller jag nog. Det här är deras flytande eyeliner. Snälla, gumman har öppnat några kalendrar liksom, har redan tappat varenda namn och varenda kunskap hon någonsin har gjort. Det går bra, det är nog för att jag inte ätit så bra idag. Jag var så jävla taggad på att slita upp den här, jag bara, gumman, vi äter sen. Okej, okay, sa jag.
Och sen gick jag upp den kalendern. Det här är alltså deras flytande eyeliner. Och den är, alltså den är så bra. Den är liten. Den är jättelätt att göra. Eyeliners, men ni vet att jag älskar en bra eyeliner look. Alltså det här är riktigt, riktigt vass faktiskt. Men alltså, ni kommer ju bara höra bra saker. För att ni vet att jag älskar LH. Det finns inget märke som jag, är okej då. Det finns märken som jag tycker om lika mycket som LH. Men LH är verkligen up there with my favorites. Vi har en pensel, vi har highlighterpenseln som jag brukar kalla den. Har varit en staple så länge LH Cosmetics har funnits i mitt liv. Jättefina, 306. Och den här är också perfekt för övrigt att sätta typ under ögonen eller blush eller, ja, helt magnifik. Okej, alltså vi har så många grejer i varje. Vi har en till crayon och vi har den i Anger som är den röda. Det här är ju typ den perfekta röda till läppen för övrigt. Det är en sån här true red. Lite tycker jag i alla fall på mig drar den varmt. Men vilket är jättefint till jul ju. Jättefint på ögonen, jättefint på läpparna. Går också utmärkt att använda som en kindprodukt faktiskt. Om du vill att sminket ska hålla otroligt bra, då rekommenderar jag er att ni tar en crayon på kinderna, ni kan måla rätt på penseln, rätt på kinden, ni fattar, bländar ut och sen så använder ni en kräm blush över och då sitter det svinbra. Okej, nu ska vi se. Vi har en till crayon och vi har den vita. Vi har fått så spännande färger på crayon sen senaste åren i kalendern, så jag är lite chockad över att vi har fått de här, ni vet, vad ska man säga, krämfärgade, brun, röd, vit. Men det här är också den typen av kajalpenna som jag personligen tror att många kommer använda allra allra mest. Så det här är den vita crayonen, också en stepo. Sen har vi Soft Volume. De släppte två stycken mascara samtidigt. Det här är deras Infinity Power Lash. Och det här är då den som ger en volym. Soft Volume heter den här. Och den är så trevlig. Borsten är så fin, den separerar fint, man får fin volym. Ja, den är trevlig hörni. Den är trevlig. Sen har vi Glazed is Sweet. Det här är en ny färg, eller? Glazed är deras lipgloss. Och jag älskar. Nej, heter den genomskinliga Sweet. Ja, alltså, jag tror ju på förpackningen, alltså. Det är inte så. Älskar den, ska läsa. Jag bara, Glazed, lipgloss, Sweet, made in Italy. Okej, vi fick det genomskinliga. De har valt lite, inte för att vara de är lite, eller lite fega i år. Vi har väldigt mycket fegisprodukter. Och det säger jag med all kärlek i världen. Men jag tror kanske att den här kalendern hittills är lite mer för de lite mer försiktiga sminkarna. För vi har, du vet, som sagt brunt, vi har neutralt, vi har liksom, ja, och det genomskinliga glosset. Jag hade förväntat mig mer kaos. Men glossformulan från LH är otroligt. Jag måste dock säga, alltså den rosa, den här som jag använder, jag vet inte hur många jag har gått igenom. Just nu så använder jag ju bara Fantasticket i Carefree som är mitt eget läppstift, eftersom jag numera kan använda det då. Men innan dess har jag ju använt den rosa med skimmer i otroligt många, jag vet inte hur många jag har gått igenom nu, 4 kanske. Men det genomskinliga har jag typ slutat använda för att jag använder typ bara Gloylen. Det är deras nya typ gloss och lip oil hybrid. Men den här är så trevlig, ni kommer verkligen att gilla den. Och sist ut i den här så har vi Infinity Highlightern. Och det är väl inget konstigt eftersom vi fick Infinity Highlighters bestis penseln. Men det här är en helt otrolig highlighter. Och den här är helt otrolig, var inte rädda även om ni har en mörkare hudton än vad jag har. För den här är helt otrolig som en topper, den är också jättefin som ögonskugga. Men helt, helt otrolig liten highlighter. Varför ser min använd ut? Nej, den måste bara vara pressad så, eller ljuger jag eller? Förlåt, men min ser så använd ut. Den här kommer jag nog inte ge bort. Alltså det är säkert bara ett fel i produktionen. Men den ser så använd ut, jag kan inte. Var den tejpad? Jag tycker att jag fick bort tejpen lite lätt eller? Åh gud, nu blir jag så rädd. Nej, den var tejpad hörni. Jag grävde här med nageln, jag ser mina nagelspår på förpackningen. Svinfin highlighter, det är inget fel på det. Det blir så ibland när de pressar dem, jag kan bara inte låta bli. Okej, så punkt nummer 2, där har vi alltså lipgloss, 2 crayons, highlighterpensel, Infinity highlighter, fullstorlek mascara, fullstorlek flytande eyeliner och eyes wide open. Hittills så är det här en fantastisk basic ass
advent calendar for the basic bitches. Och du vet, jag älskar det vara, även om jag har råkat ha lila på nu. Det finns ingenting som gumman älskar lika mycket som en eyeliner och röd läpp eller typ så. En sotad brun liner. För det är, man, alltså man är ju bara that girl. Alltså det är bara så, det är snyggt. Men än så länge så very demure så att säga. It's a very demure, ni som hänger på TikTok vet. Åh, nu ringer mitt lilla alarm. Att magisen ska gå ut med din lilla vovve. Det är bara för att ibland så jobbar jag så att jag helt glömmer bort det. Och hunden kommer efter en stund bara, hallå, man bara, vi har inte varit uppe jättelänge. Men han lugnt, han klarar sig 15 minuter till hörni. I promise you. Okej, den här är så stor och det är en highlight, eller det är en setting spray här i. Okej, lucka nummer 3 på adventskalendern med LO Cosmetics. Låt oss börja med den. Oh, okej, vi har fått deras Onset Subtle Glow Setting Spray. Jag tror inte att den har hetat så från början. Jag tror att de har typ förtydligat det. Och nu gissar jag bara, men något säger mig i mitt huvud att det är så. De släppte 2 stycken setting sprays i den här liksom så, den här och den bruna. Den bruna eller beige eller vad man ska kalla den är min favorit setting spray. Ja, den är bättre än Urban Decay All Nighter. Ja, den är bättre än alla andra setting sprays på marknaden. Det finns jättemånga som är typ lika bra eller typ så i närheten och lika bra, men ingen som är riktigt lika bra. Och det bästa med den bruna eller gråa, eller beige, jag vet inte vilken färg den är, jag vet inte vad jag ska definiera den, grey kanske, är att jag kan använda den många dagar i rad utan att torka ut min hud. Många av mina tidigare favoriter setting spray, typ Urban Decay, torkar liksom ut min hud om jag använder den varje dag liksom. Och det här är i alla fall deras, jag vet inte varför jag tjatar om det, för det är inte ens den produkten som är här i, men ja, det här är alltså deras Onset Subtle Glow Setting Spray. Och det här är alltså en, den blåa av dem. Och den här ger mer av en lyster till huden. Om ni jämför till exempel med Urban Decay's nya vattenmelon mist versus originalet, så ger den här mycket, mycket mer lyster. Och den här är också mycket, mycket mer återfuktande. Och jag använder mycket gärna den här på vintern, för att då blir jag ju torrare. Fullstorlek setting spray! I love that for us. Vi har också fått The Other Sponge. Du vet, de har sin original sponge, den är otroligt omtyckt. Och de har släppt liksom samma svamp, alltså samma svampmaterial och allting, men i en annan form under året. Jag vet inte om det var i slutet av förra året eller början av det här. Men den ser ut så här istället. Den är platt på botten, så den kan stå på, ja det ser inte ni, men den kan stå på bordet. Jo, jag kan visa här. Den kan liksom stå upp. Eller så. Och sen så har den ju vet den här snedskurna som vi tycker så mycket om. Jag tycker om den här jättemycket. Jag tycker att vi, eller jag tycker att LO hade ett problem jättelänge. Du vet, de släppte sin svamp, alltså sin originalsvamp som ser ut lite så här som en buttplug typ. Okej, okay. Too much information guys. Ja, i alla fall, det ser ut så. Och den släppte de. Och sen så någonstans så började de att gå sönder efter ett år, efter 2, alltså inte i samma svamp, utan jag köpte dem ju många gånger, jag byter ungefär var 3:e månad. Då började de liksom bara gå sönder och falla sönder, det är jättelätt mina naglar, jag bara gud vad är det jag gör? Och då slutade jag använda dem ett tag och sen började jag använda dem igen och nu verkar det som att de har fixat det. Och den här har jag inga sådana problem med, går inte sönder, jättemjuk, fjäderlätt på huden, inte speciellt dyr, jag tycker om den här jättemycket. Okej. Okay. Sen har vi Glöjl, det var ju det vi pratade om innan, att det här är då deras läppglans och läppolje, vad ska man säga, hybrid. Och den heter Glöjl, det är en, jag orkar inte öppna alla såna här flärpar hörni, fan mina naglar, jag vet inte, hittills har inte jag behövt en öppet kalender, min lilla pincett ni vet som har varit med i 500 år på de här adventskalendrarna, där jag använder som ett verktyg. Och jag har inte tagit hit den än, jag skulle ju ha gjort det, det kunde jag gett mig fan på. Så här ser den ut. Och det är som sagt ett väldigt återfuktande läppglans, det är vad det är. Och den är svinbra. Och den här har jag gått över till att använda väldigt mycket mer än läppglansen. Inte för att det är något fel på läppglansen, bara, ja, jag har det. Sen har vi, deras Matte Attack, min har fått sig en liten, ja, men det är bara kartongen. Matte Attack är en flytande primer som du har efter ansiktet, efter hudvård, och den är nermattande. Som ni förstår, I don't wanna be anymore matte. Jag är redan en crusty ass bitch. Alltså jag är ju så matt och torr i min hud, så jag behöver inte använda nermattande produkt. Men den här är otrolig. Alltså jag har sminkat andra människor med den här. Jag har kompisar som är jätteoljiga som har fått mina tidigare exemplar och så. Och alla älskar, men jag kan inte säga själv. Men det är kul att höra, jag är helt övertygad om det. Här har vi däremot Magisens. Om jag får välja bland alla de här typer av underlagskrämer, lystersjusjus, så älskar jag den här. Det här är Glow Horizon. Ni hör ju bara. Det här är
en primer. Det här är massa hybrid, vad säger de? En 3-in-1 säger de. Moisturize, återfuktas av prima och boostar glow. Så det här är helt enkelt en lystergivande, klibbig underlagskräm. Det här, den är alltså så jävla bra. Den här sov jag på, när den släpptes jag bara behöver inte mer glow, jag har den här och jag har 1000 miljoner. Jag bara, jag vet inte, lät den ligga på hyllan i typ flera månader. Sen var vi och fotade kampanjen för min egen sminkkollektion. My goodness, alltså det var inte så att jag inte hade använt den alls då. Men då var den som att, holy mother freak. Och det här var ju då typ i maj eller när det nu var. Och efter det har jag använt den här brutalt mycket. Den här är så bra. Det här är färgen Self Love. Jag tror att jag själv använder en ljusare färg, eller? Man kan absolut använda. De är liksom inte så högpigmenterade. Svinbra. Okej. Okay. Gud, ni får hela min livshistoria. Sen har vi fått Majestic, som är, eller Majestic. Jag vet inte hur de vill uttala det. Men det är deras krämiga läppstift med full pigmentering. Och inte typ som Carefree är. Som är typ... ni vet såhär lågpigmenterade och väldigt lystriga. Och vi har fått den i light beige. Jag vill säga det att light beige är jävligt light alltså. Jag tycker det är lite kaxig färg att lägga i kalendern. Förpackningarna är så fucking fina på de här. Alltså fattar ni, alltså jag vet inte om ni kan någonting om att producera smink. Men fattar ni hur dyr det här är? Ja, skitsamma, det är inte det vi ska prata om. Det här är deras light beige. Och om ni är en pale ass bitch, då kommer ni älska den här. Och om ni gillar 90-talsläppen och inte är lika pale ass bitch som en annan, då lägg bara en brun kajal och sen, eller brun läpphenna. Och sen den här. Oh! Ja, den här är så jävla fin. Krämig, pigmenterad. Fantastisk. Alltså det är så många gånger. Åh! Oh! Vi har fått två! Jag har fått min favoritfärg i dem. Två Majestic, jag vet inte hur de säger det. Och det här är Dusty Pink och den här är så fin. Gud, jag har inte använt de här alls för att jag är så besatt av Fantasticken, har alltid varit. Men jag har inte använt de här länge, mycket pass. Men det här är en ljus, smutsig liten rosa som passar till fan allting. Jag älskar den här. Och de är bara så fina. Den här formulan kommer ni att älska när ni köper kalendern. De här är otroliga. Okej. Okay. Otrolig liten pung alltså. Setting spray. Det är inga jävla småstorlekar här inte. LH sa, vi jobbar inte med småstorlekar tyvärr. Vi har setting spray, två läppstift, vi har svampen, gloilen, glowerizen, vi har matte attack och, nej den här var från förra gången. Ah, det är sjukt bra. Sjukt bra pung alltså. Alltså, så jävla bra pung. Okej, vi fortsätter med, här är en set, här. Jag älskar att jag måste gissa innan, okej. Okay. Här har vi då pung nummer 4. Och jag vill också säga det, på varje pung så är det en sån här liten, på 4 så står det Twinkle and gleam, a glittery dream, for radiant allure that makes you beam. Och sen är det en liten QR-kod. Undrar om de redan är live när jag, för jag har ju fått den här kalendern för att jag ska slippa stressa ihjäl mig. Jag måste bara se vad jag säger till er. För att jag ska slippa stressa ihjäl mig när kalendern väl kommer. Vi ska se här. Nej, page not found. När jag spelar in den här videon så är de inte uppe här. Men jag gissar att det är lite tutorials typ. För det brukar LH ha i sina. Oh! Jag kunde inte låta bli. Okej, okay, vi börjar här. Först och främst, jag har satt och undrat, ska vi inte få en puderpuff? Det här är ju LH Cosmetics bästa produkt. Och då tänker ni, men det är ju en liten jävla tygbit. Håll käften. Alltså det här är världens bästa, världens enda puderpuff. Den här är överdrivet bäst. De började med hela den här spetsiga grejen. Och det här, det finns, jag använder den här mina, alltså jag, nu har jag ganska många vid det här laget. Jag sparar dem alltid, jag bara, åh en till, så jag har typ, jag vet inte, 15 igång. Men det här är världens bästa puderpuff. Alltså jag har haft den puderpuffen som de släppte för 8 år sedan när LH Cosmetics släpptes. Och den har jag använt 4 dagar i veckan, exakt den puffen i 8 år och den är fortfarande som ny. Loggan var lite annorlunda förr, då var den som, ja, som de här, skitsamma, lite L, skitsamma! Det är väl inte med saker jag nu står liksom L och Cosmetics och det är lite avskaft, annars är de som nya. Jag har tvättat dem i tvättmaskinen 100-tals gånger, tvättmaskinen så är det, inte diskmedmaskinen, ja. I'm excited about it. Sen har vi Infinity Power Lash Lengthening. Så vi fick en till fullstorlek mascara. Du vet, vi fick soft volume innan. Jag älskar lengtheningen också, men jag föredrar soft volumen. Det beror på hur dina fransar är. Bla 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 bla. Mina fransar är väldigt annorlunda för övrigt sedan de här släktes. Så jag kanske borde testa om dem och se vad jag verkligen tycker på. Typ mina lite längre. Nu idag har jag lösögonfransar, men
Mina har blivit så himla långa och så med lös ögonfrans. Nej, jo. Mina har blivit så himla långa på grund av frans serum. Men en fullstorlek mascara. Sen har vi fått en Velvet Couture Liquid Lipstick i färgen Deep Pink. Och de här måste jag erkänna och säga, det här är en av de här sakerna från LH som jag liksom aldrig riktigt kommer överens med. Inte nödvändigtvis för att formulan är dålig, det är bara inte min typ av produkt. Jag använder för det första flytande läppstift väldigt lite, men jag blir alltid så inspirerad av Linda då. Linda Hallberg som har startat LH Cosmetics är ju en sjuk makeupartist, alltså hon är gaulen. Och hon använder de här som ögonskuggsbas, på kinderna, you name it. Och de här är bara så otroligt fina och den här är jättefin, deep pink. Så jag kanske borde ge de här en lite mer chans. Jag har bara testat några av färgerna. Den röd-röda eller röd-orange kan man väl säga är otrolig, den har jag använt en del, men det är typ det. Men de här är superfina, det har inte varit min typ. Sen har vi, det här är en av deras nyaste crayons, det här är Risha som är en skimrig grönblå typ, den är otrolig och om jag får säga det själv, förlåt jag ska inte plugga min kollektion hela den här videon, otrolig med min palett som jag har släppt med dem. Okej, okay. Sen har vi Gloil Plus, vi fick ju då Gloilen och Gloil Plus är precis som det låter, ett läppglans och oilhybrid, men plusset är alltså att den är så här PO reactive, du vet att den blir så här som en stain på läpparna efteråt som är rosa. Den är jättefin. Jättefin. Sen har vi Sparkle i Adore. Sparkle är ju LH Cosmetics bästa produkt, ja, förutom min kollektion då. Förutom puffen då. Ja, det är svårt nu. Men alltså Sparklen är ju då deras krämskugga. Och den är så jävla fin. Nej men Adore, är det här en ny färg? Du vet, nu släppte de precis 3 stycken nya färger och nu blir jag jätteosäker. Jag har ju kunnat de andra tidigare by heart liksom. Jag älskar Sparklen, jag använder dem helt sjukt mycket. Men är det här en av de nya färgerna som precis har släppts i typ augusti? Eller är det en ny? Hur som helst, so happy for you guys. Jag är så glad att ni får den. Sista produkten är LH Cosmetics adventskalender. Åh, såklart. Vi har fått Siren Song som är deras multi-chromes. Alltså det är 4 stycken skimmer, helt sjuka. Sjuk formula alltså. Och det är 4 stycken. Så fina skuggor. De har de här i 2 eller 3 paletter. Jag fick limma överallt här. De här är helt otroliga. Alltså, det är det sjukaste skimret ni kan hitta på denna jord. Och därifrån har vi öppnat LH Cosmetics adventskalender 2024. Ni har ju hört vad jag tycker om pungsystemet. Ni ser innehållet på bilden. Om jag ska vara helt ärlig. 1. De har fegat lite alltså. Det är en väldigt neutral kalender. Fördelen med en så här neutral och universell kalender är att alla kommer att älska den, alla kommer få användning i alla åldrar som sminkar sig, det finns liksom något för alla här i. Otroligt trevlig mix från basprodukter till kinder till läppar. Men jag saknar en del saker som jag hade lite mer förhoppningar på att ha med. Och jag tycker att det är lite tråkigt att den enda paletten vi fick är en av deras typ ganska neutrala. Nu är Creator-paletten sinnessjukt fin och speciellt till hösten och vintern. Och jag älskar att vi har fått verktygen som svampen, puffen, fransböjaren. Så det här är en bra kalender. Det är definitivt värt priset. Alltså jag har hört den en gång och jag gissar att det är ungefär samma som förra året. Jag kommer lämna en reklamlänk här nedanför givetvis. Så det är bara att tuta och köra om ni ska handla. Den finns exklusivt på lhcosmetics.com. Och när ni handlar via min reklamlänk så får jag en liten, vad heter det? Kommission? Ja men en liten procent av det ni handlar, det kostar er ingenting extra. Det finns på alla kalendervideor som har en reklamlänk helt enkelt. Men jättefin kalender, verkligen. Och tack för att ni skickade den här till mig. Glöm inte bort att ni kan tävla om ert eget exemplar här nedanför. Och ja, bra video. Eller ja, det vet inte jag, det vet ni. Men bra innehåll och riktigt vass kalender. Det är från LH Cosmetics.